1954 så försvann de sista vilda storkarna från Skåne. Men med människans hjälp så kom de tillbaka på 80-talet. Fast det finns fortfarande problem, och det är att de här storkarna, de flyttar inte på sig som de ska, och de har svårt att överleva vintern. För det är nämligen så att den här skånska storken, den kommer egentligen från Algeriet, och den tror antagligen att den fortfarande befinner sig där. Men det finns en lösning på det här problemet. Nu försöker vi få in storkar från Polen istället. Och det är samma storkar som en gång i tiden fanns här i Skåne. Nu ska vi alltså byta ägg från, ta ägg från de polska storkarna som häckar ett häng för sig själva och lägga i bon hos storkar som har lagt andra ägg. Men de här storkarna är då av nordafrikanska stammen som vi inte vill ska få fler unga. Så vi byter ut deras mot polska ägg och så får vi många unga av den polska stammen på det viset. Vad är det för fel på den nordafrikanska stammen? Det är alltså en annan stam än den som har häckat här från början, och de verkar inte vara riktigt rätt anpassade till den ganska kalla och blöta miljön som vi har här. De har svårare för att flytta och de får färre ungar än de andra. Hur producerar storkarna det här klappret man hör, och vad betyder det? Det är bara genom att smälla ihop näbbhalvorna i rask takt som vi klappar händerna ungefär. Och det verkar betyda ganska mycket. Framförallt är det en hälsningsfras mellan hannen och honan, och även mellan föräldrar och ungar. Reagerar inte fåglarna när ni byter ut äggen? Ja, de reagerar så tillvida att de blir lite arga och upprörda precis när vi kommer dit. Däremot så tar det bara ett par minuter och sen lägger de sig igen och börjar riva de nya äggen. Så mer än så reagerar de inte. Det måste vara rätt känsligt att förflytta ägg och förvara dem. Hur går det till? Ja, man får ta dem snabbt, få det hela att hända inom loppet på bara någon timme. Och hålla dem varma hela tiden. Ligga mjukt och köra försiktigt och förvara dem varmt. Hur går det till att förvara dem varmt? Jag har gjort en väldigt enkel liten låda med isolering och varmvattenflaskor som har rätt temperatur. Mycket provisoriskt och enkelt, men funktionellt. När vet man att man har fått en storkpopulation som är bättre anpassad än dagens nordafrikanska? Ja, vi bör kunna se det ganska snabbt när vi får lite bättre häckningsframgång. Och dessutom om vi får en kul ungfåglar som flyttar iväg på egen hand en höst här inom några år, så kan vi känna att vi är på rätt spår. Idag finns det cirka 60 storkar i Skåne. Men Ola Olsson, han tror att 100-150 par kan leva där i framtiden. Visste du förresten att du kan bli fadder åt en stork? Mer information om det kan du få på Storkprojektets hemsida. www.skoff.se/stork.